33 null nio. Ange sampliga primitiva funcun. F sort f of x. Til. Kertita po a. So f of x. Elika ma hui. Egentligen heter den x upphöj till 0 också. Så det här är 1. Okej. Så primitiv funktion av den. Då måste vara 7x upphöj till 1 eller bara 7x. Samtliga säger den så skriver vi plus c. B. F av x. Och nu kanske ser jag skillnaden mellan frågorna där. Ange en primitiv funktion. Okay? Så man behöver inte skriva C. Men om de säger ange samtliga primitiv funktion, då måste de skriva C. Ja. Mm. F av x är lika med 6x upphöjt till 2 adderat med x. Och det är upphöjt till 1 just nu. Så primitiv funktion är lika med 6x upphöjt till 3 dividerat med 3, och därmed x upphöjt till 2, dividerat med 2. Så, primitiv funktion nu, plus c. Lika med 2x upphöjt till 3, och därmed en halv. Ni kan skriva 0,5 om ni vill, men jag behåller en halv x upphöjt till 2 plus c. Ja, c. Vad är c? F av x är lika med 8x minus 1. Så primitiv funktion. Just nu har vi 1 där. Har vi x upphöjt till 0 där. Så har vi 8x upphöjt till 2. Dividerat med 2. Så det här med x. Primitiv funktion igen. Eller plus c där också. Så har vi 4x upphöjt till 2. Så det här med x. Och där med c. Sen har vi d. F av x är lika med x upphöjt till 2. Dividerat med 2. Och därmed 2x subtraherar med 2. Så har vi 1 där, har vi x upphöjt till 0 där. Så primitiv funktion har vi x upphöjt till 3. Dividerat med 2, multiplicerat med 3. Därför att vi måste också ha 3 som nämnare. Addera med 2x upphöjt till 2, dividera med 2, så tar med 2x. Plus c. Så f av x är lika med x upphöjt till 3, dividera med 6. Addera med x upphöjt till 2, så tar med 2x, addera med c.